Hej, det är den mumsiga mamman med de gröna fingrarna. Vem är hon nu igen? The scary lady drug dealer with thugs. That's me. Nu kan du se Weeds helt gratis på TV6 Play. What I'm talking about. Så gör dig redo för gangster, vapen och kanske till och med ett par hushållstips. What's heading do you think is best for drying pot that's been in the swimming pool? Men kom ihåg en sak. Drugs are wrong. Weed säsong 1-3 på tv6.se/play.